inackorderingshem för unga män. Mm. Och titta på adressen där. Östermalmsgatan 86. Ja, och det vet du vem som brukar gå dit. Röker du kungens cigaretter? Det är Mickes. Micke är en dålig människa. Inte ikväll har jag ju sagt. Jag måste ha. Paddy vaknade, det har hänt någonting där uppe. Det verkar som polisen inte har någonting att säga till om längre. På nätten är det kravaller, här springer folk in hur som helst och river sidor ur polisrapporter. Har du något till mig? Det är för jävligt det som händer här inne. Jag har inte kunnat sova på flera dagar. Vad vill du egentligen? Jag tänker inte vittna om att det var en självmord. För det var det inte. Hör på här. Jag gör heder, jag med. Du fick betalt för att vara här och du såg att han gjorde det själv. Betalt? Jag fick en hel arenat. Jag är diktare, inte snut. Var bor finnen?